Hej allihopa! Idag så är jag i Strasbourg, det är iskallt här och jag drömmer om min trevliga plats i Uppsala där det var 28 grader när jag åkte hit och landade i iskallt regn. Hemskt. Men snart så ska det bli hett om öronen för vi ska rösta kring en resolution där vi i Europaparlamentet kräver att regeringars ändringar i EU-ländernas medielagar måste övervakas och utvärderas. Alltså, jag har jobbat med den här frågan i utskottet för medborgerliga fri- och rättigheter nu i flera år och jag förväntar mig att den här ska gå igenom med väldigt stor majoritet i plenum. För vad det handlar om egentligen är ju att respekten för mediefrihet och medial mångfald i EU är fundamental för varenda fungerande demokrati. Och snart är vi ju 28 som bekant. Och det är utomordentligt viktigt att man inrättar nu en mekanism som ser till och säkerställer att journalister runt om i våra medlemsländer ska kunna rapportera fritt och självständigt utan rädsla för repressalier. För tyvärr är det ju så att EU idag saknar medel att agera när det gäller detta med pressfrihet. Vi måste istället nu möta överträdelser med kraft och beslutsamhet, för annars så kommer vi att hamna på ett sluttande plan där inskränkningar i yttrande och pressfrihet accepteras i tystnad. Europaparlamentet har tagit fram den här rapporten efter det att Ungern instiftade ett medieråd och det hände 2010. Och det har lett det här medierådet till självcensur bland medierna i Ungern. Men det är inte bara i Ungern som pressfriheten hotas. Situationen är tyvärr allvarlig i andra länder som Italien, Bulgarien, Rumänien, Grekland, Storbritannien och Frankrike. Efter den här omröstningen så ska jag träffa partikollegan, EU-kommissionären, kompisen Cecilia Malmström för att diskutera det nya förslaget som hon har lagt fram kring smart borders. Smarta gränser. Ja, hur smart är det med gränser egentligen? Förslaget är fortfarande väldigt tidigt, i ett tidigt stadium, men om man utformar det här på rätt sätt så ska det kunna påskynda, förenkla och förstärka gränskontrollerna för människor från tredje länder, alltså länder utanför EU, som kommer hit till oss. Det ska bli spännande att höra vad hon säger. Och vi ses nästa vecka igen, då är jag i Bryssel och hoppas att det är varmare, att jag inte fryser så mycket och att solen till äventyr skiner också i denna del av EU och inte bara i Sverige. Hejdå!